Ja, ich auch, oder wie Bob Hugmes an Leni. Mein First in Lieden Rebus. Ja, Hakors wegen. Erde war ein Grand, erzähl es und flieg, wo du. Kann du bitte allein treten, Leni? Ja, wisst glömmt, das wechselt die Rettvaluta. Wenn denn der Jäckler Joe Strummer oder Clash? Dann post du diesen Lord White Man in Hammersmith Palace, at um York flögin i dag, skulle man skicka en limousin i alla fall. Men ja, jag fick da spårvagnen som alla andra untermänniskan. Och vägarna är så jävla usla här. Visst är ingen som bryr sig om att bygga bra vägar längre? Himmel över Berlin, en sjöjungfru som symbol för blut- und bodenmässan. Det skulle ju varit en örn, der Reichsadler. Och kom inte dragande med Värmlandsörnen, något sånt surrogat duger inte. Fy för tusan så många entartade montrar här på Villidebara ordermässan. Jag saknar der Stürmer. Signal. Sa du att det fanns en bokbollmonter? Har konstskolorna några montrar här i år? Tar de emot antagningsprover? Jag har en liten häppis, Leni. Jag tänkte att jag skulle sadla om och börja låna ut cyklar. Jag har inte hyra ut utan låna ut. Och det skulle då inte vara sprillans nya fina cyklar. De blir så fort stulna utan cyklar av lite sämre sort. Och då skulle jag döva företaget till Cykellån B. Ja, den är lite långsökt, Leni, men jag såg att du drog på mun. Jag såg det här, Leni! Vet du, Leni, ibland blir man ju nyfiken på en bok bara på grund av titeln. Verkar mycket intressant den här. Jag skulle vilja köpa 88 exemplar av den här Knausgård. Och vet ni vad? Om man staplar 88 böcker ovanpå varandra från golvet blir stapeln så här hög. Det hade varit kortare köer om man hade tagit Diendlösung på större allvar. Den slutgiltiga lösningen på två köer. Jag var lite förstoppad, Leni. Men du vet, viljans triumf. Vad är det här? Kulturell appropriering. Och två i bandet är judar. Värsta jag sett sen freden i Versailles. Den där förintelseförnekaren Lars Ulvenkreutz. Kom han till sist, eller ställde han in? Ja, jag menar, här anstränger man sig. Man gör sitt yttersta. Vad man anser vara sitt främsta verk. Kanske inte 100% perfekt, men bästa livsverk. Så kommer någon och prutar ner ens insats. Sablar ner på ens prestation och påstår att mina gaskamrar inte funnits. Jag ska säga att Lars Ulvenkreutz inte finns. Och det är tur för honom. Han kunde gått själv och suttit i någon av gaskamrarna så får han veta vad verklighet vill säga. Vi borde boka in ett eget seminarium nästa år, Leni. Gasa ihjäl lite untermänniskan som i the good old days.
Ja, undra, hast du Ablager nochmal drückt auf dein Herr, um den Bliegsam po bara 1488, eller um der hela 6 Millionen? Bester Messern ever! Der lugt der arisk för hüt lång weg. Meine Jugend! Tänkte vi skulle bjuda pojkarna på lite glass. 88. Vad fan hände, Leni? När jag skulle överlämna 88 glasarna till nya tider knuffade en brutal celle vid deras monter till Leni och stängde av kameran i samma veva. Så var det med den yttrandefriheten. Jävla proletär, ropade han. Kanske var det samma person som satte ett stoppa islamklistermärke på din rygg, Leni. Moget, kommenterade någon annan. Och ja, det är ju väldigt moget att vara nazist. Men i brist på filmat material på vårt besök i montern fick jag damma av mina gamla färdigheter i akvarelllådan. Ja, jag är lite ringrostig, men jag hoppas att ni ser vad det ska föreställa. Där är alltså jag som håller fram 288 till Nya Tiders chefredaktör Vavra Zuk och frågar om man får bjuda på lite glass. Han stirrade mig länge i ögonen. Först såg han lite motvilligt road ut, samtidigt förödmjukad och med en allt mer stegrande förtrytelse och ilska. Kanske kändes det kymigt för honom att inte längre vara högsta nazihönset på plats. Han verkade dock inte vara så sugen på glass. Han tog inte emot dem och svarade mig inte ens på tilltal. Men kanske var han bara laktosintolerant? Nåväl, Leni satte i en ny filmrulle i kameran lite senare. Så Nya Tider fick sina glassar. 8-8. Ho-ho. Heil Hitler! Det blir väl inte roligare än så här på årets heila om du är för yttrandefrihet, Messa. Men låt oss avsluta med en trudelutt. Du, Leni, jag har inte återfunnit noterna till under blågul hakorsfana. Blev de kvar i bunkern?